jättespännande. Jag ska läsa den fantastiska motiveringen. Bröderna Marcelo, Julia, Hugo och Christian Salazar Campos. Eller Masse, Salla och Kjeppe har de senaste åren varit involverade i och drivit flera framgångsrika musikprojekt. De har bland annat producerat Mando Diaz senaste album och Masse fick Grammy-stöd och Sveriges bästa producent. Bröderna Salazar har verkat i Botkyrka i många år och är starka förebilder för många unga. Bröderna Salazar lyfter kraften och talangen hos Botkyrkas ungdomar och har på så sätt en enastående insats för Botkyrkas kultur. En stort grattis! Jag vill börja med att tacka mina bröder, min familj och Göran från Musikhuset som stöttar oss under alla och min musiklärare Dan Arvefjord som jag hade i gymnasiet. Och, Birgitta och Junior som en gång fick oss att hålla på med musik i Albusskolan för många år sedan. Vi vill tacka alla från Fittja eftersom vi överväxte i Fittja. Vi vill tacka alla i Alby för att vi gick i skolan i Alby. Och vi vill tacka alla från Norsborg eftersom vi har studier där. Vi vill tacka alla från Hallunda eftersom vi hamnar på systemet där.